Höglandsskolan 9 och världens vackraste rumman som nu kommer att bjuda upp till en dans på distan. Det är vi som håller systemet i balans, för det är vi som har byggt upp allt samman. Det är vi som alltid har gett alla andra en andra chans. Det var vi som för de andra klasserna alltid fann. Vi har i många år varit tillsammans, och det är våra romans som aldrig tar slut. Vi är störst elegans på hela denna jord. De andra klasserna hänger inte med i vården. Vi tar chansen, vi är mot varandra alltid ärligt. Fanet är härligt, spelar roll att de andra är besvärligt. Det är så förfärligt, det är så himla otäckt, så att hela våran jord blir helt förskräckt. Och vi visar inte någon som helst respekt. De tror att de är så perfekta, men alla vet att de är så knäckta. Ni är A, vi visar hur det ska vara. Ni är A, ja vi är så jävla bra. Ni är A, lär er det för fan. Ni är A, fatta redan denna dag. Ni är A, lika vacker som en svan. Denna klass har en romans som aldrig kan sluta. Romansen kan aldrig avsluta. Vi är ute och går, och ni vet inte vad vi har genom de här åren fått utstå. Men vi har en nivå som de andra vill få på fall. Men det är vi som är de starkaste, så vi står pall. Och de andra klasserna är ju bara några dödsfall. De ringer oss bara yttersta nödfall. Lyser lika klar som en kristall. Våran lärare ser som är statig och att skriva, och så att vi inte blir för passiva. Fan, hon är en diva. Vi kastar siv i en snödriva, så att vi blir effektiva. Och de andra klasserna låtsas vara aggressiva, medan vi står här och är jävligt explosiva. Lika explosiva som de andra inte är. Så ta en sista titt, se och lär. Ni är A, vi visar hur det ska vara. Ni är A, ja vi är så jävla bra. Ni är A, lär er det för fan. Ni är A, fatta redan denna dag. Ni är A, lika vacker som en sån.